Tjå allihopa och välkomna. Idag är vi i hjärtat av Södermalm. I studion som ägs av chefen Manny Flaco. Okay, bro. Nämligen idag kommer vi gå in och kolla på hur en av Havals största låtar, yes. En av dina största låtar, min favorit Havallåt. Okej. Okay. Kontrollzon, hur bitet av den skapades. Yes, yes. Är du redo, broder? Vi kör, bro. Jalla, broder. Jag vet ju väldigt mycket om dig, men det är också för att jag har hållit koll på allt du gör, alla låtar du har släppt. Berätta lite, vem är Manny Flaco? Manny Flaco, jag är en musikproducent. Mm-hmm. Jobbat med svensk hiphop senaste tiden, eller senaste åren. Jobbat med akter som Haval, Mackie, Dizzy, Drelo, Einar och... Ja, vad heter det? Jag är en kille som älskar musik. Hur kom du in i musiken? Jag kom in i musiken väldigt tidigt. Jag har alltid varit en så här. Alltid gillat att skapa grejer. Allt från att rita till att skriva texter. Och kreativ allt sånt där. Alltså? Kreativ. Ah, alltid varit kreativ. Så när skulle du säga du började komma in i alltså hiphop-producering? Om vi säger din officiella karriär. Officiella karriär. Exakt. Manny Flaco. Är det ditt riktiga namn? Nej, inte. Okej, så det är så här alias? Det är mitt alias, ja. Okej, vad heter du på riktigt? Jag heter... Jag tänker så här Puerto Rico? Peru. Peru, okej. Latino, ja. När började du ta det så här seriöst? När kom karriären in i bilden? Alltså så här musikkarriären, producering? Ska jag välja med det, bro? Det började faktiskt för tre år sedan då jag... 2019? 2019. Okej. Okay. När jag egentligen beslutade mig själv att köra musik på heltid. Mm. Jag jobbade ett vanligt jobb. Slutade för att helhjärtat gå in i musiken. Utan att känna någon. Jag jobbade inte ens med någon på den tiden. Men det var bara min känsla av att jag måste jobba med musik. Jag vill göra det hela tiden. Och jobbet, det blev jobb. Förstår du? Så på den vevan jag slutade mitt jobb och det var faktiskt efter det som jag tog kontakt med Haval. Vi träffades upp och vi byggde den här grejen som vi idag liksom skapat och det var en ren chansning. Jag kastade mig in i någonting som jag själv inte ens visste vart det skulle leda. Så du gick så oförberedd? Helt oförberedd. Jag hade alltså inga kontakter, ingenting egentligen bro, förutom bara min kärlek för musiken. Jag hamnade där jag skulle. Hur träffade du Haval och hur blev ni så här? Både musikaliskt och som vänner? Det började med som jag sa att jag hade slutat mitt jobb. Jag hade egentligen bara musiken. Mm. Så jag började tänka, nu jag måste, om jag ska gå helhjärtat, jag måste hitta en artist, någonting att jobba med. Och jag hade hört han tidigare på Lagen, den med Mackie och Trife. Ja, där han hade så här feature bra. Exakt. Och redan då, jag visste vem han var och jag tyckte han var fet. Så jag tänkte, varför inte skriva till honom, skicka en beat och se vart det kan leda. Och det var faktiskt den första artisten som jag försökte reach out till. Och han svarade, han tyckte beaten var skitfet. Vi träffades redan nästa dag och efter det. Historia, bro. Ni har känner, vi har fått lära känna dig lite. Du har svarat lite frågor. Men du vet vad vi kom hit för. Yes. Vi ska nämligen kolla in på kontrollzon av Haval och Manny Flaco. Och se hur den skapades. Let's go. Okej, okay, vad heter det? Den här låten, kontrollzon, den är faktiskt producerad av mig och en god vän till mig, Razul. Han som jobbar med Vesebara? Exakt. Okay. Och shoutout till Razul, min fucking broder. Shoutout. På den här tiden, vi jobbade ganska mycket. Han och jag, vi gjorde Vice också tillsammans. Mm. Vi brukade köra på hans data för att han hade feta ljud. Och jag var trött på mina egna. Vi hittade ett pianoljud och satte ackorden egentligen bara. Och de låter så här. Där var startskottet och efter det här vi fattade det någonting. Vi har någonting här men vi behövde fortfarande få fram lite mer, någonting mer intressant än bara ett vanligt piano. Vi tog fram ett layer, vi layerade den med den här egentligen. Ja, ah, okej, okay, så för att fylla. Exakt, okay. Exakt. Lite mer ambience, lite mer speciellt, unikt. Så lite så dramatisk bakgrundsmusik. Exakt. Så tillsammans med pianot. Mm. Den fyller ju ut efter varje slag. Exakt. Emellan bara som ett... Exakt. Där vi satte tonen gärna för hur biten skulle börja. Mm. Vi kände att vi har någonting här men vi måste fortfarande fylla det. Och jag tror det var då han tog fram den här synten och vi spelade egentligen samma ackord. Bara den låter så här. Åh, okej. Det här, den är ikonisk när det gäller låten det här. Exakt. Som också lägger till mystiken. Och tillsammans med pianot och den andra layern. Mm.
när man börjar fatta det är kontrollzon, fattar du? Och jag ser att du fyller ut ännu mer. Ja. Hämtar en arcadebox. Exakt, exakt. Det jag tycker är viktigt med beats är att man skapar ett ID, en identitet som kan få en att reagera, du vet. Så du säger det här är det ikoniska soundet i låten? Ja. Det är så. Låt oss höra. Fattar du? Det är väl en tjej? Det är en vocal, exakt. Det är en vocal chop som vi la fett med effekter på. Tillsammans med resten av instrumenten. Så en av mina favoritdrag av det här beatet, det måste ju vara flöjten. Mm. Spelar du in flöjten själv eller? Alltså? Ah, så du kan spela flöjt? Nej, nej, inte. Spelar du in den själv eller så? Nej, det var... Ja, jag spelade in den på ett synt ljud. Okej. Okay. Så jag freestylade på keyboardet. Mm. Och det passade perfekt med resten så... Låt det blev det här ljudet. Ah, okej. Okay. Alltså det känns som att du har hittat en ficka för alla ljud att passa in utan att de tar för mycket uppmärksamhet bort från resten. Exakt. Typ som att allt harmoniskt går ihop. Exakt. Är det svårt att hitta den balansen? Jag tror det är någonting som kommer med tid, alltså med erfarenhet, att man vet bara när det räcker, att man inte ska lägga till för mycket och sen vet man bara vilket ljud som är behövligt för att resten ska skina eller... Så det är någonting som kommer med tiden. Brukar det vara vanligt så här, att överproducera? Faktiskt i början, alltså när jag förut, jag var riktigt sån som överproducerade. Men jag har lärt mig att, alltså, som många säger, simplicity is key. Det är väldigt sant. Väldigt simpla saker. Bara man gör det här simpla, elegant, det kan vara det som räcker. Så jag minns också att Razul hade sagt att han hade hittat så här Mellanöstern ljud. Och som alla vet, Haval, han är väldigt känd för orientaliska sound. Så han sa till mig att han hade hittat en kurdisk gitarr. En kurdisk gitarr? Ja, en kurdisk gitarr. Jag vet inte om det är det, men han drog fram den och det blev den här. Ja, det är kurdisk. Det är kurdisk. Vem? Det är kurdisk, jag söker den. Vet du, jag tror också det är det lyssnarna kan relatera till. Att ändå så här, du vet, de här dragen från Mellanöstern kommer in i en låt som handlar om kontrollzon om ett område. Exakt. Som har väldigt många invandrare. Att man får höra de här utländska dragen. Exakt. Jag tror det är det folk verkligen tycker om. Jag tror jag misstänker också det faktiskt. Det har blivit så att vår musik är väldigt exotisk. Vi har tagit från så mycket kulturer. Från latinohållet, från Mellanöstern, franska. Så det har blivit en mix och jag tror det är den som folk uppskattat liksom. Sen ni får ju lite så här extra kärlek från kurderna också. Exakt. Ni får ju det. Exakt, exakt. Och sen här i bryggan av låten, eller andra versen, så la jag till ett par strings bara för att göra den mer liksom, skapa lite mer djup i det. Lite också Mellanöstern, fattar du? Mm. Och där. Det är lite så här dramatisk brygga. Exakt, exakt, exakt. Och sen till trummorna, det var en väldigt simpel, ganska simpel trumgång. Kicken. Okej, okay, så basic vanlig. Basic. Okay. Med rimshots, en rimshot. Och sen hi-hats. Mm. Och sen de tillsammans. Och sen lite senare i underversen så slänger jag in lite shakers. För lite mer rytm. Okay. Jättesimpelt, jättesimpelt. Tillsammans med resten. Mm. Och en filmig grej när vi spelade in med Haval. Det är mycket att jag bygger biten runt hans röst eller hans vokaler, det han lägger. Och jag minns att på refrängen så kände jag att kicken behövde en till. Så då blev det med den här. Okay, en extra kick. För att ge ännu mer det här typiska Haval. Yes. Nu vi har hört alla lager. Exakt, av beatet. Nu vi vill höra finalprodukten. Okej. Så hela det låter så här. Så hur reagerar Haval, alltså när han hörde det här beatet?
kommer ihåg hans ansiktsreaktion, kommer ihåg liksom, sa han, ey, what the fuck bro, eller berätta, yani. Grejen med Haval, när han gillar något, han säger inte någonting. Han går bara och sätter sig i ett hörn, börjar skriva i sin lur. Och en grej också, att han testar aldrig melodierna högt. Han lägger allting i huvudet. Det är första gången man hör dem ens, det är när han är framför micken. Och man har hörlurarna på sig och han spelar in. Det är då första gången man hör vad han har tänkt och vad han har jobbat på. Och det är alltid en överraskning, fattar du? Och det är alltid fett. Han är väldigt speciell när han jobbar i studion faktiskt. Han skapar mycket i sitt huvud. Hur lång tid tog det? Vi gjorde den här på en dag. Biten gjordes på en timme, jag och Razul, sen kom Haval. Det tog kanske 1-2 timmar, kallas 3 timmar tror jag. Shit, det gick snabbt. Faktiskt, de bästa låtarna brukar komma ganska snabbt. Är det för att man bara följer det här flowet? Ja. Och det är så här, man bara, inte att man sparar det till imorgon. Exakt, bro, man följer det, den känslan som man får vid första blick. Och då brukar det bli bra, när man behåller den och sen rider ut den hela vägen. Ni gjorde en hit? Ja, det gjorde ni. Så vi har varit i studion idag tillsammans med Manny, fucking Flaco. Han har visat oss hur han gjorde beatet till en av mina favoritlåtar av Haval. Vad kan du säga till dem är på väg från Manny Flaco? Mycket på väg, både svenskt, internationellt. Så mycket kommer, mycket kommer. Bästa, ni kan följa Manny Flaco på sociala medier som Instagram. Och kommentera vilken producent ni vill se på nästa avsnitt av Behind the Beat. Glöm inte att likea, kommentera och prenumerera. Jalla.